ser du Lalle? Man bara, nej, jag är en annan. Blatte på tv. Vi är fler. Så tänker jag så här, det händer mig så ofta att folk tror att jag är Lalle. Så att det måste ju ändå ha hänt Lalle någon liten gång också. Att någon har gått fram till henne och bara, nej, är det du som är bitterfittan? Den där sura feministen i tv, är det du? Och Lalle bara, nej, jag är Lalle. Lika from som en enhörning. Tjäna hjärta regnbågen. Eller hur hon är. Jag kan inte exakt göra Lalle, men något i den stilen så.